Noob. Noob. Jag har dem. Vad gör ni alltså? Jag har dem. Han har ingen aning. Alltså, jag fattar inte vad ni sysslar med. Vad nu? Gör någonting. Vad nu? Hjälp. Kan du bara flyga och köra så? Kom igen, J! Nu, J-fed. Penta. Marsun! Fitt! Marsun! Nope. Fy fan. Jag missar Mir. Jag går ner. Vad menar du? Men jag ska gå med den där vippe. Jag går jag också. Nej men okej, jag går med dig. Jaha, jag tänkte inte gå med. Någon av er får gå med. De behöver vara tydligen primer de här. Jag kan inte köra primer. Jag kan inte köra med dig. Hörru. Ja, jag kör med dig, vippa. Kom. Jävlar, jag är död. Missklickar igen alltså. Var är jag någonstans? Är det musen eller är det mitt int? Something is seriously wrong here. Nice flash, bro. Du får ju döda dem. Stå nu. Fy fan, du vill. Kom hit då så jag kan skölda dig! Varför springer du? Vad gör du för någonting? Vad spelar jag med för troll? Vad menar han? Vad menar du? Hur fan ska jag veta vad din gubbjävel gör? Jag har aldrig ens mött den där jävla gubbjäveln. Va? Den är för oskön. Oj, han flamar vad de är. Fan vilket... Jag kommer upp tror jag, igen. Vad var ska du? Springer du ifrån mig nu? Jag kan inte hjälpa dig. Ja men va? Nej, nå fan fattar jag det. Men jag glömde att han kunde gå in med så. Ja, så det är så jävla lackar. Mm. Det är jag. Han förklarar inte heller vad sin gubbjävel gör. Åh, men... oh, jag är död. Jag är död. Så jävla horor alltså. Var? Hon är. Hon diver. Alltså, jag fattar inte vart man ska få. Det är Robson som tar mig. Han vill ha ut mig. Det där klickar jag inte, fuck off. Ska vi ta en krabba? Jag har en Mr. Krabba. Jag kommer. Gjorde jag bra ifrån mig. Kan du ta mid med att jag pushar? Jag vet inte om jag vill våga. Det är bara... Jag inte in bara sig. Ja, han pumpar upp. Jo, den fan det.
är den som driver gubbe alltså. Han bara kastar spöken och står han och fula. Kommer råta. Alltså, om man ska köra. Kom upp. Jag drog. Jag vill ju gå på min boll. Nå! Han har ägg igen, what the fuck? Åh, jag skulle inte gjort det. Bara släng upp basic. Kommer råta, jag drar. Ja, jag kommer med ett äckel. Jag är min döse. Ja, men. Men skojar han med mig eller vad fan är detta? Kan du bara gå och farma eller någonting? Gör något vettigt? Försvinn från mig. Han kyttar med honom. Han är tom. Fan kan jag göra. Han dör sig en gia. Fan, lyckas hon dö? Fan, det är sedd, ja. Där är han. Råttjäveln här igen, alltså jag orkar inte. Vad gör ni i min djungel? Kan man gå på lane och farma som normal möjlighet? Kom igen, Marcus! Bli för fan träffad, jag är död. Fan, aktar att jag inte kom in med den där cirka. Jag måste typ sätta en knapp så jag kan attackera enemy champions. Det finns redan. Wow, vilken knapp håller jag i? Vad är det? Skifta av honom? Jag klickar alltid på honom jag tycker.
inte göra för något som du säger. Jag är död nu. Stanna vid fucking i världen, alltså. Jag kommer här bak. Ja, han sitter. Vad menas med ghosting for 6 seconds? Vad menas med det? Ghosting? Jumus ghostplay, vad menas med det? Jag menar, jag tänker bara ghosting. Vad det har för något betydelse? Det är något speciellt. Yeah. Eller är det bara det att man springer på? Jävlar, MFs gör ändå ont då. Fan, hon har man inte mött ännu. Vad heter hon? Vad heter hon? Anivia. Hon har typ varit borta. Sed, han delitar ju mig på en jävla millisekund. Hey, it's a thingy people use. Thank you. Lord Grompulus Kevin Riverton of Croaksworth. I am a let me help you grow. Shut down. Vilka han är.
jävla bollen och fan. Får bollen man inte dör. Inte. Kom. I don't need kom. Vet du så snabbt? Nu är det dags att dö. Like a hyena, and friends will gather to your side. Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. I don't know.